Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som man tagit sig på titeln så är det dags för AIK att möta Örebro på bortaplan. Och först och främst, om du undrar vad jag är, så är jag hos farmor och farfar. Vi kommer kolla första halvlek här, sen kommer vi åka hem och kolla resten. Så därför, om det blir något mål eller någonting i första, så kommer inte jag att filma det. Det kommer komma in, som jag brukade göra förut, att det kommer in en text liksom, vem som vinner mål och ställningen liksom. Så jag kommer inte filma när det blir mål. Men i andra halvlek gör vi det, för då är jag hemma helt enkelt. Men i alla fall, Örebro borta. Vi har haft ganska enkelt ära borta helt enkelt. Och 1-1 för 2 år sedan tror jag det blev. Och sen 2-1 förra året. Vilket också var helt okej. Okay. Och vi har ändå spelat ganska bra mot Örebro. Vi mötte dem i Svenska Cupen där det blev 2-0. Och det känns ändå som vi kommer kunna lyckas vinna den här. Jag vill inte säga för mycket, för det kan också bli tufft. De har ju en bra anfallare där, Igbona Nico och grabbarna. Så det kan bli tufft ändå, men jag tror ändå att vi kommer vinna den här matchen. Vi har 7 poäng i första 3 matcherna. De har 5, vilket är... De har börjat bra helt enkelt. Jag vet inte riktigt vilka de har mött. Jag tror inte de har mött jättebra lag. Så ja, 5 poäng är väl bra för deras del. Men vi ska bara vinna den här, tycker jag, ändå. Men ja, vad mer ska jag säga? Det ser ut som vi kommer köra med en 4-backslinje nu, vilket jag är väldigt taggad över, för då kommer Nabil Bahoui få köra på sin gamla vänsterkant. Lindqvist, Lundström i mitten, eller i mitten, på kanterna, ytterbackar. Och sen kommer Pertan och Robin Jonsson från Oddevold få köra nu från start, vilket kommer bli nice. Sen Linnér i mål, Henok och Elinossi på topp, Ado, Olsson, och sen ute på högen blir det Yassin. Så vi kör med 4-backslinje, lite intressant lag. Så förhoppningsvis kan vi lyckas prestera där helt enkelt. Jag har aldrig riktigt trott på 3-backslinje, så det ska bli skönt med en 4-backslinje. Så yes. Okej, tippningarna är så här. Jag ska försöka komma ihåg alla, jag tror jag har det. Men i alla fall, pappa säger 0-3 till AIK. Och att Elinossi, Henok och att Stefanelli kommer in i mål. Så han säger 3-0 och de 3 anfallarna. Farfar tror 3-1, Olsson, Henok och Elinossi. Och Oskar tror också 3-0 som pappa. Och han tror att Linnér, Lindqvist och att Henok är mål. Erik tror 2-1. Och jag kommer inte riktigt ihåg vilka han hade som målskyttar. Men det hittar ni också i beskrivningen. Subsen hittar ni också i beskrivningen, kommer inte ihåg där. Men i alla fall, jag kommer säga 2-0 till AIK, som jag sagt 2 andra gånger, och då har jag satt de resultaten. Så jag säger 2-0 och att Elinossi och Henok. I alla fall, om det blir något mål nu i första halvlek, kommer inte att filma det eftersom jag är här. Och jag vet att det är många här som inte vill vara med på film. Så det är ett kalas om ni undrar vad jag är på liksom hos farmor och farfar. Men i alla fall, jag kommer inte filma något i första halvlek. I andra kommer jag åka hem. Och då fortsätter vi helt enkelt. Då kommer jag filma om det blir något mål eller så här. Så jag hoppas ni fattar. Ni hittar tippningarna och allt det här nere i beskrivningen, hittar tabellen och allting där också. Lite roliga grejer har ni också där nere. Så gå in och checka där medan videon är igång helt enkelt. Så får hoppas att vi vinner idag. Och tippningen hittar ni där nere som sagt. Fan vad jag tjatar om det. Men i alla fall, nu ska vi köra över Örebro. Vi ska bara vinna den här. 3 poäng, 10 poäng efter första 4 omgångarna. Skulle inte sitta helt fel. Så kommer jag Gnaget. Nu kör vi över Örebro SK. Så får vi se hur det går helt enkelt. Kom igen Gnaget, nu vinner vi. Okej, nu har alltså kommit hem och andra halvlek har börjat. Nu ska jag gå ut och sätta mig där. Men i alla fall, första halvlek tycker jag de förtjänar att leda. De var mycket bättre än oss. Vi spelar sjukt dåligt. Defensivet är riktigt katastrof. Anfallet känner jag ändå att vi har lite... Det är inte bra där, men det är ändå bättre än defensivt. Defensivt är vi inte bra den här matchen. Vi ligger under... vad säger man? Välförtjänt. Men nu har andra halvlek börjat och nu ser jag att Djurgården har gjort 1-0 mot Malmö. KDV är där som är målet. Men i alla fall, vi ska kolla andra halvlek nu. Vi måste minsta kryss härifrån. Och om vi får kryss och om vi fortsätter spela som vi gör, så är jag ganska nöjd med kryss. Men såklart vill man ju vinna, men det kan bli tufft. Så vi får hoppas på minst ett kryss. Så kommer ni Gnaget. Vi pratar mer om matchen efter andra halvlek. Men vi hörs. Ditt! Bahoui, Lundström till Henok. Lundström, eller ja. Bahoui första. Det där liknar ju första vi gjorde i Svenska Cupen. Så ja, det där är viktigt. Okej, nu är alltså matchen slut och som ni såg där så blev det 1-1 efter Henoks tidiga mål i andra halvlek. Och jag trodde i alla fall att vi skulle få med oss en vinst här.
Direkt efter målet så får Stefanelli en riktigt farlig chans att stänga matchen, eller stänga matchen, göra ledningsmålet. Men misslyckas med det, men ändå tycker jag att vi har andra halvlek. De var bättre första, det finns två delar i en match. De hade första halvlek, vi hade andra. Så jag känner att vi spelar bra andra halvlek, men första halvlek var nog bland det sämsta jag sett i år faktiskt. Och där spelade vi inte alls bra. Och Djurgården vann 3-0 mot Malmö, starkt av dem. Grattis till alla djurgårdare som kollar på den här videon. Varför ni gör det vet jag inte, men i alla fall, det känns ändå nice. Vi har 8 poäng efter 4 matcher. Vi hade 4 poäng efter 4 matcher förra året. Så om vi avslutar säsongen som vi gjorde förra året, så kommer det här gå riktigt bra. Men såklart är det såna här matcher man ska vinna. Och när vi har den här truppen, vi har de här spelarna, då kan vi avgöra matcherna. Och det borde vi ha gjort den här matchen. Stefanelli får ju också ett rött kort där vid slutet efter en filmning. Det är klart han lägger sig kanske lite lätt, men om man redan har ett gult så tycker jag inte han ska få till gult och få rött kort och gå ut på det där. Jag tycker det är lite fel av domaren. Men han är ju känd för att filma ganska mycket, så det är nog mest därför han får den helt enkelt. Men han får i alla fall rött kort, missar matchen på söndag mot Göteborg. Och då kommer också Elinosic ut i första halvlek för att han kände en lårskada liksom. Så om Stefanelli och Tarik är borta, då vet jag inte riktigt hur vi kommer ställa upp. Kanske Bahoui på forward eller något, vi får se hur vi gör. Eller hur AK gör helt enkelt. Men i alla fall, slutar 1-1, 8 poäng, 4 matcher tycker jag ändå är godkänt. Och ja, 2 vinster, 2 avgjorda, ändå helt okej. Och tävlingen för min del gick ju inte jättebra. För mig med 1 poäng för att jag såg Henok Goitom. Och pappa får också med sig 1 poäng för han såg också Henok Goitom. Så vi är fortfarande i toppen med 11 poäng. Jag vet inte riktigt hur det ser ut med de andra resultaten ni kommer se. Ni kan se tabellen och alla tippningar från dagens video och allt sånt här nere i beskrivningen. Så vi kan checka det om ni vill se tabellen. Men i alla fall får man med 1 poäng här. Och jag tänkte säga 2-1 först, men ändrar mig vid slutet. Och så 0-2. Så ja, jag skulle bara få 1 poäng skillnad liksom. Men i alla fall, det blir rätt ett här. Jag är ändå hyfsat nöjd. De hade första, vi hade andra. Så jag tycker inte vi kan gnälla jättemycket. Men det är klart man skulle vilja komma iväg här med en vinst. Och 3 poäng. Men som sagt, tabellen och allting hittar ni nere i beskrivningen. Och prenumerera på mig som är med i så för något så bra. Så hörs vi på söndag när vi ska möta Göteborg. Får se hur den matchen går. Är riktigt nervös inför den, för vi har inte bra statistik med Göteborg under de senaste åren. Så förhoppningsvis kan vi vinna den och ta 3 poäng och glömma den här matchen och gå vidare helt enkelt. Så i alla fall, vi ses i alla fall på söndag. Ni får det så bra allesammans, så hörs vi då helt enkelt. Hej då.